kanske? Har du hållits förhör med den anhållna 39-åringen? Ja, det idag. Vad kan du berätta om det förhöret? Ingenting, därför att jag är belagd med yppande förbud, så att om det förhöret kan jag inte berätta någonting. Kan du berätta någonting om hur länge det pågick eller så? Nej, jag väljer inte göra det, därför att jag tycker att av respekt för utredningen så konstaterar jag att jag är belagd med yppande förbud. Jag kanske skulle kunna säga det, men jag gör inte det. Måste ändå fråga, har han erkänt brottet? Ja, jag kan inte kommentera det. Hur mår din klient? Ja, det kan jag säga. Det skulle naturligtvis inte yppande förbudet hindra mig att säga, men jag väljer att inte svara på den frågan ändå. Kan jag fråga varför? Ja, det kan du, men du får inget svar, utan mitt besked är att jag lämnar inga uppgifter överhuvudtaget i det här läget. När kommer nästa förhör att hållas? Ja, det är en fråga för åklagaren. Det är ju normalt då under en sån här tid när någon är frihetsberövad att åklagaren bestämmer och går igenom vad som framkommer vid förhören och sen bestämmer om det ska vara några ytterligare förhör. Så att det är en åklagarfråga egentligen. Vad händer nu egentligen? Kan du berätta någonting om det? Ja, alltså utredningen rullar väl på och åklagaren måste bestämma sig för när han ska fatta ett beslut och om han ska fatta, vilka beslut han ska fatta. Så att det är helt i åklagarens händer. Vi vet att det finns en deadline på tisdag i alla fall då han måste begära sekta. Jag tänkte också bara kort fråga om finns det någonting av förhören som du kan berätta överhuvudtaget om hur stämningen var eller sådär? Det enda jag kan säga är att han är väl behandlad och hanteras på ett rättssäkert och schysst sätt, det kan jag säga. Jag tänkte också höra, när du fick veta att det här fallet hade kommit till dig, vad var det för tankar du hade då? Jag fick en fråga, det är ju så det går till. Det ringer en domare och frågar om jag är intresserad av att ta mig uppdraget. Och sen får man då lite snabbt bestämma ja eller nej. Och jag bestämde ganska snabbt och så svarar jag på den frågan. Det är ju som advokater, vi försvarar aldrig brott. Utan vi försvarar personer som är misstänkta för brott. Och man kan liksom inte göra någon skillnad på vilken gärning det gäller eller så. Utan man får, åtar man sig uppdrag som offentlig försvarare så gör man det. Men var det ett ganska enkelt beslut, känner du då, att ta det? Ja, jag fattade det i alla fall ganska snabbt, kan jag säga. Tack så jättemycket.